Vi ska gå vidare till Finland, för i finländska Pargas så har en stor polisoperation gjorts i skärgården, och då handlar det om en internationell brottslighet och tre personer är gripna. Vad är det för härva det här? Det här är både polis, specialstyrkor, polis med tunga vapen och militär och gränsbevakning och sånt som ingrep mot det här företaget som då har ryska intressen. Och det talas ju då utåt officiellt om att det här är en stor penningtvätthärva. Men det finns ju också oro då i Finland för att det har skett ett antal uppköp utav tomter, mark i Finland, nära försvarsanläggningar och inloppet till Åbo och så vidare. Och där man har byggt hus och det finns helikopterlandningsplatser och så vidare. Och det talas nu om, är det här en förberedelse för så kallad hybridkrigföring? Det vill säga i ett skymningsläge mellan fred och krig, en oro för att de kanske tar dit ryska specialförband som då förhindrar mobilisering eller angriper finska försvarsanläggningar och så vidare. När man har stoppat ett sånt här fastighetsköp och man börjar titta på, ska man kunna göra tvångsinlösen av en del andra sådana här fastigheter. Så att det har blivit en säkerhetspolitisk fråga också som belyses genom den här aktionen. De bilderna vi ser här, det är ju från finska Yle, det är deras drönare och den blev tydligen nedskjuten och kameran togs, sägs det. De skulle då filma över en av de här fastigheterna och plötsligt så föll den här drönaren ner på isen utanför när man filmade. Och när de kom fram till den, då hade någon varit där och plockat bort kameran. Uppenbarligen då från något av de här fastigheterna. Men du Stefan, det här med ryska uppköp av tomter och så vidare, det är inte bara i Finland det har skett. Nej, det har skett ett stort antal fall i Finland efter att man då tog bort reglering så att det gick att köpa tomter på det sätt. Men det har också faktiskt skett på ett antal platser i Sverige. Mm. Och där har man inte varit lika offensiva och lika uppmärksamma på detta. Men det är en fråga som man tittar på även här, att det finns en sån risk. Och det finns exempel på där utländska intressen, kanske med bulvaner, har köpt mark alldeles intill svenska försvarsanläggningar. Vad skulle du säga att det är ett tecken på? Ja, det är samma sak. Kan det vara? Alltså, om vi hamnar, för krig ser det inte ut nu för tiden som det gjorde förut. Vi kommer att se såna här attacker mot våra datasystem, mot elförsörjning, specialförband som opererar kanske i civila kläder och smälter in bland civilbefolkningen i ett sånt här skymningsskede för att skapa osäkerhet och förbereda kanske någonting annat också. Mm. Ja, det låter som en rätt bra manus till en spionfilm. Eller något sånt där. Ja, verkligen. Stefan, tack snälla för att du kom hit.